Då kör vi igång. Jag kommer att prata om knäböj som styrkeövning och dess fördelar för cyklisten. Jag börjar med ett ganska kaxigt påstående här, att tunga knäböj gör dig till en bättre cyklist. Punkt. Och vi kommer just nu gå in på exakt varför. För det här är ingenting som är tvetydigt, utan det här råder en vetenskaplig och empirisk konsensus ute i styrketräningsvärlden att så här är det helt enkelt. Varför blir det så? Jo, tung styrketräning, det vill säga på belastningen någonstans 85-95% av max, vilket är 2-5 repetitioner ungefär, ökar din maxstyrka. Det vet de flesta som har kört lite styrketräning. En ökad maxstyrka korrelerar hyfsat bra med en ökad atletisk prestation. Och med atletisk prestation menar man oftast då att springa snabbt, att hoppa högt och att kunna byta riktning ganska snabbt. Som sagt, vetenskapligt konsensus om styrketräningens fördelar även för uthållighetsidrottare. Och man har ju kört styrketräning för idrottare överlag sedan ungefär mitten på förra seklet. Men de flesta spontant tänker på kontaktidrott och kraftidrott som de som mest gynnas av styrketräning. Men som vi ser här, stora fördelar även för uthållighetsidrottaren och då cyklisten. Det här är vad studierna säger, det jag kommer gå igenom idag innan vi går in på tekniken i knäböjen. Och det är att studierna visar, datan man har fått, att styrketräning rätt utfört, hög volym och tungt motstånd ger en ökad prestationshöjning i långdistans och kortdistans för uthållighetsidrottare och deras arbetskapacitet när man introducerar den här typen av träning. Styrketräning för cyklisten. Det som gör cyklisten blir bra eller bättre på att cykla snabbt eller långt av styrketräning är först och främst, ju starkare jag blir så blir det mindre ansträngning för varje pedaltag. Det vill säga jag kan cykla snabbare på en given ansträngning eller på en given hastighet så krävs det mindre ansträngning, vilket betyder att i teorin jag kan cykla längre. En ökad neuromuskulär funktion betyder helt enkelt att nervsystem och muskler koordineras bättre, vilket gör att jag får en bättre uthållighet även där. Inte bara i de muskler som jobbar i själva tramptaget. En RFD ökas och det är en rate of force development kallas det, och det är en väldigt eftertraktad egenskap inom idrott överlag, särskilt kraftidrott. Det är alltså förmågan att producera mycket kraft, muskelkraft, väldigt snabbt. Och även om man inte är en kraftidrottare och behöver explosivitet i sin grenspecifika, sitt grenspecifika utövande, så betyder det att om jag snabbare kan få ut maxkraft i tramptaget så blir det längre sträcka i tramptaget där jag kan vila. Det kallas för MTT, eller mitokondriell transit time, vilket också gör att jag ökar min prestation, kräver mindre energi för att få ut ett visst vattal när jag väl är ute och cyklar. Knäböj som styrkeövning ökar benstyrkan i kvadriceps framsida lår, gluteus baksida lår, vilket också är två av de muskelgrupperna som jobbar som mest i ett tramptag. Det är just därför vi har valt knäböj som styrkeövning just för cyklister. När det gäller muskelaktivering, ibland pratar man om att man vill att styrketräning i idrotten ska vara specifik inför hur rörelsen ser ut i själva idrotten. Knäböj är däremot en generell styrkeövning. Den liknar inte tramptaget, men den ger ändå en väldigt stor prestationsökande effekt. Och tittar man närmare på, för er som har lagt märke till de här schyssta diagrammen, här visar det var i en knäböj jobbar olika muskler som mest. Det här är var i ett tramptag jobbar olika muskler som mest. Och det här visar var i tramptaget tar jag i som mest och producerar som mest kraft. Vi kommer till den alldeles strax. Vissa tänker spontant att aktiveringsmönstren här när vissa muskler jobbar olika mycket är motsatt mot hur tramptaget ser ut i knäböjen. Det vill säga, tittar vi på till exempel sätesmusklerna som inleder rörelsen i tramptag, så är det de som jobbar sist i en knäböj, när jag är längst ner. Och då tänker man kanske, ja, men det är ju motsatsförhållande, det betyder att då är inte den särskilt specifik för uppgiften. Men, tittar man på vinklarna istället. Nu kanske inte alla här sysslar med sån här velodromcykling, men ändå, jag antar att man sitter ungefär i den här positionen när man cyklar även lite längre distanser. Början av tramptaget, hyfsat likt botten av en knäböj. Vilket betyder att vi har en överförbarhet utöver styrkeökningseffekten på cykling av att köra knäböj. Det gäller till viss del också framsida lår, kvadriceps. Generellt om knäböj. Den ingår i människans grundläggande rörelse,
arsenal som man kan kalla det för, tillsammans med de andra övningarna, höftställning eller rörelserna, höftställning, utfall, press och drag med överkroppen, rotation i bålen. Det betyder att det blir en basövning, det vill säga en applicering som styrkeövning. För basövning menas oftast tunga övningar som utförs med skivstång och tränar många muskler på en gång. Den är knädominant, med det menar jag att knäleden är den leden som rör sig mest. Och därför tränar ni också då knästräckarmusklerna som mest. Och det är ju quadriceps som då är en huvudmuskel i cykeltramptaget. Nu ska vi gå in lite på teknik i knäböj. För oftast är det så att när man kommer ut på gymmen, och det har jag märkt både personligt och i mitt yrke, så är det väldigt mycket hellre än bra. Folk kör knäböj för de vet att den är bra, men det ser oftast ganska kast ut. Helt i onödan, för jag tror inte att folk vill träna fel. Jag tror bara att folk har blivit inte fått tillräckligt mycket information om hur man ska träna och hur de själva tränar. Och en korrekt teknik i styrketräning är en förutsättning för maximal kraftutveckling. Man vill inte läcka energi i dåliga rörelsemönster, men också självklart för att förebygga skador. Individuella förutsättningar kommer påverka hur en knäböj genomförs. Så två olika personer kommer ha två olika knäböjsrörelsemönster. Och det beror ofta på proportioner i kroppen, höften, hur den ser ut och hur långa underbenen är till exempel. Men också hur man har med rörlighet och stabilitet kommer en knäböj att se olika ut. Så vi kommer däremot att sätta upp en mall för vad som kan räknas som en bra teknik i knäböj. Här ser man för övrigt tre olika utföranden baserat på vad man har stången också, vilket också påverkar. Vi kommer inte gå in så mycket på det. Alla de här innefattas i den generella träningseffekten man får ut av styrkeövningen knäböj. Hållningsmässigt så vill man börja med höftfötterna, höftbrett lätt utåt roterade. Då öppnar vi upp rörligheten i höften, vilket gör att vi kan sätta oss längre ner, få ett längre rörelseutslag. Och vi kan ha en mer upprätt överkropp. Vi vill inte fälla överkroppen onödigt mycket framåt. För då blir det en annan övning och det blir andra muskler som jobbar. Tyngden mitt på foten eller lite bak mot hälen. Grundläggande inom de flesta styrkeövningar när man står på två fötter. Och står still när man gör övningen. Det vill säga inte förflytta sig någonstans. Neutral aktiv bål. Men neutral betyder att jag vill inte ha en ökad svank eller en maximal svank. Och jag vill inte heller ha tappat min svank och krumma ryggen. Båda de innebär en ökad skaderisk. Det blir ett ökat tryck på diskarna i ryggraden. En onödigt slitage. Och vi läcker energi genom att vi inte har centrerat bålen. Vi vill ha en aktiv bål. Buktryck, vi spänner magen eller hur man nu närmar sig det tänket när man tränar. Hur man stabiliserar med bålen. Vi drar stången ner i kroppen. Ökar stabiliteten genom att koppla på fler muskler. I det här fallet latsen. Bricken framåt. Själva rörelsen inleds genom att man sätter sig bakåt och neråt. Sätter man sig rakt neråt så är risken väldigt stor att man får fram tyngdpunkten, hamnar på framfoten och ökar skaderisken. Felaktigt aktiveringsmönster av musklerna. Sen sätter man sig ner mellan fötterna, ser till att hålla ut knäna. Det kommer vi till sen också, knä över tå. Det är också för att vi ska kunna komma djupt ner och vi ska undvika att läcka energi och dra på oss onödiga förslitningsskador. Vi strävar efter att behålla överkroppen upprätt och att behålla tyngdpunkten på rätt ställe på foten. Så här ser en hyfsad knäböj ut. Framifrån och från sidan. Knä över tå. Menar att knäna pekar åt samma håll som tårna i det här fallet. Neutral bål, det vill säga inte överdriven svank och inte att man har tappat sin position. Tappat svanken och krummat med ryggen. Och de vanliga felen, eller de vanligaste felen som man ser folk göra där uppe, det är just det som jag gick igenom. Man avviker från någon av de här rörelsemönstren, eller rättare sagt enligt den här mallen på teknik, generell teknik som jag har satt upp. Det är att man hamnar med tyngden på framfoten. Det är att knäna faller in. Det är att man tappar sin bål, sin hållning, krummar ryggen eller svankar för mycket. Och alla de här innebär att jag får sämre kraftproduktion, jag läcker energi och jag ökar skaderisken helt i onödan. Så istället för att bara ge sig ut och börja nöta knäböj med skivstång, de flesta kan ha lite problem att göra det på grund av rörlighet, man är stel i kanske fotleden eller höften, vilket gör att man inte kommer ner så djupt i en knäböj, eller man kan inte ha en rak rygg hela vägen ner i en knäböj. Då kan man göra en knäböjsprogression istället, det vill säga man kör andra övningar först för att lära sig rörelsemönstret innan man ger sig på styrkeövningen med skivstång. Två väldigt bra övningar. Det första är knäböj mot vägg. Det lär mig när jag utför den på rätt sätt att hålla överkroppen upprätt, annars så kommer jag ju köra in ansiktet in i väggen. Det lär mig också att hålla ut knäna för att öka upp min rörlighet i höften och kunna sätta mig mer upprätt när jag kommer ner knäböjen.
Men jag kan göra det till ett hyfsat djup. Någonstans främsta lår parallellt med golvet. Då går jag på motviktsknäböj, det vill säga jag tar tag i en kettlebell eller en viktskiva. Så jag får en motvikt, vilket också gör att jag kan sätta mig mer upprätt. Jag behöver inte tippa så långt fram över kroppen. Och jag kan också använda det som en övning för att känna hur det ska kännas när jag sitter i en djup knäböj. Jag kan också använda det som en rörlighetsövning för att lära mig komma djupare på sikt. Och det är också en väldigt bra övning att lära sig hur man stabiliserar med bålen i en knäböj innan man går på skivstången. Så kort var det, för jag tänkte nämligen bryta trenden med att de här föreläsningarna är ganska långa och istället lägga lite mer tid på frågor. Vill man ha mer tips på hur man genomför knäböj så finns det på min hemsida 10 minuters instruktionsvideo tillsammans med en bok där Kalle figurerar också som heter 101 träningstips från branschens främsta som man kan ladda ner helt gratis. Okej! Okay. Applåder!